Bra gubbar! Jalle har en liten regelgenomgång med startfältet där borta. Oddsen har precis kommit in från gårdagens spel också. Det är en som inte är helt oväntad favorit. Det är Benidorm. Som har skrivit 2,51 gånger pengarna. På Larsson. På Larsson. 51. Ja. Sen har vi, sen är det två stycken andrahandsfavoriter här. Det är Talk a Lot och Big Deal Back. De står i 4,2 gånger pengarna. För de som har spelat på dem. Jag ska börja med det. Sen har vi en på 11 gånger pengarna. Det är All In Fortune. 11 gånger pengarna. Så det blir en slant där. Sen har vi på 29 gånger pengarna. Det är Café Latte. Det är någon som har spelat på honom. Ja, det är spelat på Café Latte. Vad fan gjorde ni? Har ni sett han löpa? Det är en på... Men det var ändå ingen som spelat på honom. Vet du, Aftar mot dem står det. 88 gånger pengarna. Nej. Det är Big Muscle. Det är bra, han har ändå gått. Jag tror att sen är det så, de ska springa runt flaggorna och runt målen. Allt annat är diskvalificering. Här är målet, halva planen. Trippelkornen där. Jalle, kör starten där borta eller? Kom igen nu, stör du! Han kommer vara i kapp vid målet. Jag tar på den, ta den, ta den! Kom igen, Emma! Kom igen, Emma! Jag springer med väskan. Taka loss i bra, Emma! Taka loss i bra ut, alltså! Taka loss i bra ut, alltså! Som bara flashar förbi. Det är värsta. Det hade jag tagit. Förstår du varför?